dagen och välkomna till kökets middag. Idag tänker jag bjuda på någonting som jag verkligen älskar att äta, och det är fisk. Och det här receptet är verkligen superenkelt. Det är min take på en klassisk fiskgryta. Men det jag kommer göra annorlunda, jag kommer inte tillaga fisken i såsen, utan den får gå vid sidan och sen kommer jag bryna fisken. Jag har jättefina fiskfiléer som är skrej. Det kan jag berätta mer om en liten stund. Det jag tänker göra för att göra det ännu enklare att få dem perfekt stekta, det är att jag ska rimma dem i en saltlag. Och det som händer när jag lägger dessa i en saltlag, det är att köttet drar ihop sig, det blir fastare, det blir vitare och framförallt så blir det lättare att steka det. Det håller ihop. Jag har skinnet på här också, vilket underlättar. Nu får de ligga där i 20-30 minuter. Längre än så behövs inte. Jag tycker att det kan dra mot att bli lite som gelé då, och det vill vi ju inte. De får ligga där, och under tiden så ska vi göra den här magiskt goda såsen med tomatpuré, saffran och en av mina favoriter, fänkålsfrön. Dofterna här inne slår verkligen emot mig nu, och en bidragande faktor till att den här såsen blir så kanongod, det är att jag brynte tomatpurén först. Och det är någonting jag alltid gör när jag använder tomatpuré. För den kan ha en lite rå smak, men om du bryner den i olja och smör som jag gjorde, så får du en utvecklad och djup och härlig smak. Sen hade vi i saffran, och fänkål fick också brynas med lite grann. Det mesta blir ju godare om man bryner det. Till det här sen kommer jag servera fisken, naturligtvis. Nystekt och alldeles perfekt. Men också ångad broccoli med en krispig, härlig tuggmotstånd i det hela. Och en av mina favoriter, linser. Sen är det klart att äta. Ner och låt den sen ligga. Ös gärna med smöret och oljan, för det kommer ge en fantastisk smak på köttet. Men låt den ligga, pilla inte helt enkelt, som jag gärna säger. 3-4 minuter så att stekytan blir riktigt kanon på skinnet. Sen vänder vi den om en stund. Jag får ju lite hjälp i det hela också i och med att jag använder skrej, som är torsk. Men den är fångad utanför Norges kust. Och då har den fått vandra motströms längs hela kusten och fått jobba ordentligt och fått riktigt kralliga muskler. Och det gör den ännu fastare köttet ännu godare. Får du tag på det, så ta det. Det är fantastiskt gott. Nu återstår bara att äta upp den här fantastiska rätten också. Dofterna som slår med dig, fyllighet i tomatpuré, saffran, havregrädde, nystekt skrej. Det blir inte bättre än så här. Receptet hittar du på köket.se. Missa inte det. Gå in, ta ut receptet, laga rätten. Ha det gott!